Kom här. Jag har min storebror. Hallå? Hej! Alltså mitt hjärta stannar varje gång. God morgon och välkommen till en ny vlogg. Alltså det är så fint ute idag. Det är fredag. Jag är utvilad, på strålande humör. Och inser att jag har liksom inte hunnit vlogga den här veckan. För att jag har bara suttit i massa möten. Så, efter att jag och Klara hade våra mammor i podden. Som pratade mycket om hur viktigt det var. Eller hur viktigt de har känt att det varit att ha någonting i vardagen. Som liksom är bara för nöje. Eller typ så här, att man inte liksom blir så caught up i att göra karriär eller gå och träna eller göra massa to-dos, utan att också se till att skapa tid i vardagen för att bara göra roliga saker. Och hur viktigt det är för att typ så här, ja men, stimulera barnet i sig. Så att jag tänker att idag på förmiddagen ska vi inte ha några möten, vi ska inte ha några måsten, vi ska inte ha några to-dos, utan vi ska ut i det här krispiga vädret och åka skridskor. För Alice, 10 år, hade dött för att åka skridskor i det där. Det är 19 minus ute. Och det är blå himmel, ni förstår. Jag har inga skridskor, så det är ju också en grej. Förhoppningsvis kan man hyra det. Gud, det här är så fel ton för mig. Jag har också fått en allergisk reaktion på mitt ögonlock. And I don't know what's going on. Det kan vara för att det är så kallt. Eller att min ansiktsrengöring är alldeles för stark och torkar ut mina ögonlock. Är det någon mer som har haft det här? Jag vet liksom inte riktigt hur man klär sig i 19 minusgrader om man inte ska ut i skidbacken. Det är så kallt, hörni! Today is all about surviving. Gud vad jag stör mig på den här. Det är inte jag som lagt den här. Då ska vi se. Gud vad jag behöver skrapa, för jag ser ingenting. Det där är farligt. Hallå? Jag har liksom ingen skrapa i bilen. Jag ska se om jag kan lösa det ändå. Okej. Då ska vi se. Nu händer. Nu hörni ska vi åka skridskor. Jag tänker, jag har kollat upp lite ställen. Det finns ett ställe i Simrishamn. Det finns ett ställe här i Vasastan. Och jag har inga skridskor. Så att vi får se lite vart man kan hyra skridskor. Gud, man hör nog inte mig. Vi behöver hitta skridskor. Min kompis date, jag ska ju inte göra det här själv såklart. Min kompis date är ju då Amanda. Som är liksom proffs skridskoåkare. Hon har ju åkt konståkning. Ah, mina fingrar. Kolla! En isprinsessa! Kan jag få en piruett? Wow! Alltså, jag har sagt att jag ska hitta barnet i mig. Så att så här, mellan, alltså typ en vecka där jag har många möten och sånt. Så ska vi ha en sån här aktivitet där vi bara åker pulka, skridskor, spela fotboll. Jag tror på det. Alltså du är så jävla gullig. Stoppa, känner jag. En isprinsessa skulle jag säga. Det kommer se annorlunda ut när jag är på isen. Alltså jag har inte åkt skridskor sen. Ja, men vi är i New York absolut, men ja, och det gick ju så där. Alice, ralla inte för guds skull. Okej, okay, du måste tänka. Hör nu. Kolla på dem som gör. Kolla på kläderna. Varför är hon så himla bra? Ja, du och Offi var ju inte. Nej. De isprinsessorna ni önskar ni kunde vara. Men det handlar ju bara om självförtroende. 100%. Man kan inte tveka. Vill du veta en konståkningshemlis? Ja. Så som du är nu, ska man vara på första lagret. Och sen ska man zigzacka. Du korsar dem istället. All right. Men det sparar du till nästa gång. Det klarar inte mina fingrar av. Okej, jag kommer ju ramla. Jag vet, I'll help you.
Alltså, gud. Jag är med. And she's on the ice. Du är lång tjej. Oh my god. Jag är igen. Ingen knäskydd. Hur gör man? Så gör man. Spring då, Alice. Kolla. Woo! Bra tjejen! Det är fan läskigt alltså. Behind the Instagram picture är Det här. De här så. Alltså kolla på henne. That's my girl. Det var lite annorlunda från vad jag gjorde. Jag ska göra en lista på saker som jag som bara är liksom för att ha kul. Typ åka skridskor, jag vill åka pulka. Är du trött nu? Åka pulka, typ måla så här, jag vill säga akvarellfärg, men vad heter det? Alltså oljemålningar. Nu är vi utanför kontoret. Tanken är att vi ska flytta in nästa vecka. Så jag är ju här varje dag för att se till att jag får flytta in nästa vecka. Men grabbarna på K3 är faktiskt jättesnabba. Och nu är det final. Alltså nu är det verkligen så nära. Och nästa vecka drar de bort foliet som är på fönstren. Så då har vi dagsljus. Det har vi inte haft. Eller det har mina hantverkare inte haft alls. När de har jobbat här. Stackarna. Tråkigt. Alltså verkligen. Speciellt en sån här där det är så himla fint väder. Mm. Men vi ska in och spana. För jag kan inte låta bli. Häng med. Häng med. Du är jättesöt det där. Är du söt det? Okej, nu är vi då i kontoret. Och det börjar dra ihop sig. Jag har ju grabbarna från K3. Nu har de gjort nästan allting i gästtoaletten. Det ska uppspegla på alla väggar. Vänta lite. Nu kör vi. De är snart klara med gästtoaletten. Det här är liksom någon slags gästtoalett för showroom-delen eller lounge-delen. För här kommer man soffa och ja, men soffgrupp typ. Och här kommer gästtoaletten vara. Och den är jävligt snygg faktiskt. I like it. Alltså den här detaljen. Den? Ja. Ja, den cutting. It's small things really. It is. Och den här väggen fanns inte innan. Så den här har vi lyft upp. Och gjort till en spegelvägg. Som är hela vägen. Och här kommer hänga allt som kommer för exakt. Så alla våra nya styles kommer lys upp. Och är snygga, snygga. Och så kommer man här och till man har kaffet när man kommer hit. Då håller vi på att bygga en kaffenisch. Så här ska vi ha en kaffemaskin och koppar som ska stå här. Gud vad snyggt. Det här är typ min favoritdel på hela kontoret. Och sen här har vi det stora kontorsbordet för alla som sitter. Som är helt otroligt. Och då ska jag bygga för mig. Oss. Här kan man ladda sina datorer. Här har man på att bygga in el. Det ska lysa snyggt här. Och här. Det här kan vara vår moodboard. Vår paperboard. Så här ska vi alla tygprover, alla inspirationsbilder, allting som vi behöver bli inspirerade av ska upp på den här väggen. Och sen bakom de andra så har vi en vägg som är, det ska vara en möbel. Över den ska det vara en lång whiteboard-tavla.
Där ska vi skriva upp alla idéer. Och här inne har vi mötesrummet. To be continued. Ännu är det bara ett litet bord. Och grabbarna är där nere och jobbar i studion. Hello. Vi ska låta dem jobba, jag vill bara visa er. Och när flyttar vi in där, tror du? Vi hoppas på att flytta in nästa vecka. Vilket är helt stört. Det är stört, stört, stört. Gissa vart vi är. Om ni ser den här duon och så tänker ni, det är ungefär lunchtid. Vart kan de vara? Lillebrors! En sak måste vara det är att vi älskar bröd och vi älskar bakelser. Nu ska vi kolla sortimentet inne på Lillebrors. Alltså de har tagit bort saffransbullen och de har börjat med semlor. Och ingen av oss gillar semlor. Okej, en fralla i alla fall. Ja. Det kan vi tänka sig. Ja. Okej, vi går in. Vi har köpt frallor och vi har köpt kanelbullar, men det är för kallt för att äta här, så vi får gå in i bilen. Okej, nu jävlar hörni. Har du sett att vi blev dissade för att vi njöt av en bulle så mycket? Har du sett det? Va? Vet inte, det var typ... Det var typ transfans eller någonting i hans podd. Va? Om det var du och jag eller om det var jag och Klara. Det var liksom att vi, alltså man kunde inte känna så passionerat för en bulle. Jo. Och då kände jag bara, ni lever inte livet så, som livet ska levas. Nej. Så känner jag. Alltså, it's your loss. It's like a religious experience. Då kör vi. Det är ju fredag idag. Det är fredag hörni. Och solen skiner, vi ska äta lillebrors. Okej, så det man ber om är den ljusa frallan. Men smör, ost och sallad. Det är så jävla stört att det kan vara så gott. Nu fick jag en tugga som var bättre än alla andra tuggor. Jag får gå tur. Vad ska du göra, Helena? Det är liksom smör i tugga. Jag hör inte ens din fråga. Liksom smörklumpar. Jag ska troligtvis gå på bio ikväll. Jag ser inte vad den heter. Jag ska på bio på söndag. Är Victor hemma då? Nej, min tjejkompis. För jag kan inte se den om Victor, har jag hört. Anyone but you? Vet du vad jag menar? Nej. Det är värsta romcom-filmen. Som ska vara helt galet bra. Alltså en tjejfilm. Ja. Och hon är med. Mm. Och alla ska tydligen bli lite jätteförälskade. Alla blir kära henne. Alltså alla. Så det kan inte gå det med Victor. Exakt. Oh my god. Tror att de på riktigt kommer bli ett par. Alltså, skulle man älska ju folk som skådespelare. Som spelar, de är kära och sen så blir de kära. Alltså jag kan tänka mig att det är jättesvårt att inte bli kär. Eller? Ja, alltså tänk att din partner är Victor är skådespelare och han ska göra en kärleksfilm med snyggaste hotar. Nej, det är typ en red flag. Ja, I could never. Och så ser de kyssas och bara, nej men det är bara jobb älskling, det är bara jobb, jag känner ingenting. Bara är hon asnygg. Sexscenen och bara I'm not built for that. Nej, inte jag, alltså, det med en gång. Men det är därför jag också tror att skådespelare är samma som skådespelare. För de förstår varandra typ. Och båda mår skit. Exakt. Man måste ha sån jävla självdistans. Och det har inte jag. Nej. Jag vet inte om jag vill sitta under inspelningen och ha koll. Jag bara aldrig se och aldrig höra om det. Tänk typ också på premiären när alla sitter. Jag vet, men jag tror helt ärligt att det är många som inte kollar på den. Jag tror också det. Ja, men det kanske är det man får göra. Bara jag stöttar dig på avstånd. Har du sett Love is Blind nu? Jag har inte det. Är det bra? Gud, alltså jag hörde att alla är galna. Alltså alla är galna, men jag älskar dem. Alltså, men det är framförallt någon kille som är alltså hysterisk. Du vet vem det är, jag vet inte ens. Jag vet inte vad han heter. Först trodde jag typ att han fick den rollen, att vara galen. Mhm. Och sen inser jag bara. Han är så. Ja, 100%. Someone's calling me and I don't know who. Nu när vi ska gå efter detta. Kom igen. Det här är min storebror. Hallå? Hej. Ingen baby. Nej! Alltså mitt hjärta stannar varje gång. Ja, jag vet. Jag kan inte ringa folk längre. Jag kan inte ringa någon utan att det är... Men jag tänkte att nu säger du det. Nu är hon på väg.
Nu har vattnet gått. Jag har fått väldigt bra svarsfrekvens dock. Ja, alltså du skulle ha sett mig och Amanda. Vi hittade inte telefonen och det var panik. Men kan jag ringa dig lite senare? Ja, gör det. Okej. Gud alltså. Det är ändå två dagar past due date. Ja, han skulle ha kommit för två dagar sedan. Lillen. Oh, att jag ska bli fast där, det är helt stört. Han är som mig, jag var också sen. Också... Han är precis som nu. Det kommer bli bästisar. Också att han inte kan ringa någon utan att de bara... Och okay, nu tar jag sen. Och den är så... Alltså, jag känner det. Den är liksom kladdig. Den här typen av mukbang är min personal favorite. Är du med? Alltså knapret. Alltså it slaps every time. Mycket vet jag vad jag minns det. Jag är inte så varm. Nej. Fy fan vad gott det är med bullar alltså. Jag blir helt tyst för att jag... Bullar och bränn. Jag är den finaste vi har. Vi borde typ att du ska jobba på Lillebror som där. Hur goes? Min dröm. Visst. De är fan många där inne som jobbar. Ja, lillebrors, så om du vill ha en lillasyster. Vi hade varit queens där inne. Mm-hmm. Oj, kolla hundarna. Ser du dem? Du fick kallt för dem. Älsklingar. Oj, vad kallt. Oj, vad kallt. Mm. De måste ha skor. Och jacka. Mm. Tänk en liten mössa. Fan vad gulligt. Mm. Vi måste skaffa kontorshund. Så om någon av er där ute har en hund. Vi kan passa. En hund som vill ha kärlek. På dagen. Kontorstimmar. Skriv till oss. Vi är seriösa. Ja. Husallergivare. Vi är allergisk. In full denial. Jag kan verkligen sitta så här en hel dag och kolla på folk. Tänk att så här. Alla de här människorna är alltså main characters i sina liv. Hur stark? Det är så sjukt. Man går liksom runt och tänker att livet kretsar kring en själv. Mm. Oh my god, kolla hunden! Oh my god! Hej kompis! Gud vad söt! Kan kolla på dig? Hej! Jag älskar dig! Gud vad söt! Oh, du är ledsen och glad kanske. Älsklingar! Du är så söt! Vad händer? Gud alltså, det hade jag kunnat göra. People watch och dog watch. Det är 19 minus idag. Och alla bär sina hundar. Ingen hund som vill gå på den här kylan. Nej, inte ens jag ville. Nej, min lilla valp. Så Alice håller på att bära runt mig när vi går ut. På axeln så. Du, nu ska jag köra hem dig. Va? Nej men. Lyx. Men inte du var med mig längre? Jo, men jag ska på möten. Alltså, det här var min dröm förmiddag. Nu är det liksom slutlek. Men jag tycker att det är viktigt att väva in sånt här. Man får energi av det. Man får energi och man måste typ ta hand om barnet inom sig. 100%. Köp en knelbull och åka lite skridskor. Sen kan du ha denna möten. Exakt. Nu pratar jag liksom till mig själv. Jag ska ha ett inköpsmöte med Linda och Emilia. För design. Och det ska ske hemma hos Emilia för att kontoret inte är klart än. Men... snart så. Men jag tycker jag kör hem dig. Slipper åka hem i kylan. Du är så gullig. Visst är det, visst är det. Jag hade ju kunnat ta skridskorna. Det hade du faktiskt kunnat. Det bästa var, jag tror det var... Jag har ju bara bott i Stockholm i... Ja, i för sig snart 2 år. Men förra året när det var vinter och det var någon vinterkaos grej också. Då var det folk som åkte längdskidor till jobbet för att det var så snö. Kommer du ihåg den perioden? Alltså det var skit mycket snö. That's an effort. That's really nice. Oh, yeah.